Idag Samuel fått byta häst, så idag rider han boppen. Ut på den stora volten, ja. Från 1,62 till 1,82. Och boppen kan ju, som ni vet, vara lite fjantig ibland och lite spänd. Och han har ju ganska mycket mer energi än Tage. Men än så länge så går det ju fint. Och så kan du korta din inre tygel lite grann. För det ser ut, böjer du och ställer lite inåt igen. Så. Oj, fjanten. Men det är bra, när han blivit rädd, det är inte så mycket att göra. Det är liksom bara att låtsas som att inget har hänt och rida vidare. Ja, komma tillbaks. Ja, men det är bra, ut på den stora volten igen. Annars är det bra, du har bra rundhet idag tycker jag. Ja, mycket. Inte lika äggigt. Första traven. Jättebra, du har rätt sippen där också, så det är bara att fortsätta. Det ser skitbra ut. Ja. Känner du att du hamnar i obalans så är det bara att stanna honom. Nu blir det lite liten volt här, va, Samuel? Ja. Försök att trycka ut honom när du tänker. Och så kan du stila lite med din yttre tygel. Nej, det är rätt. Räta på dig. Så ja. Jättebra. Och så försök trampa ner hälen lite mer så skänken blir lite mer stabil. Det ser ut som att dina tår har åkt in lite grann. Bra! Jättefint där! Oj! Så ja, så bra. Nu sitter bra. Du rätt. Så kan du sakta av fisken. Och nu har du sagt av, sträck på dig, sträck på dig. Så att man inte liksom... Ja, just det. Bara för att man sakta av till skrift så ska man inte slappna av. Nej, jag har tappat balansen. Jag ska... Då har Samuel ridit klart då. Vad tyckte du om dagens ridpass och det första på boppen? Jo, det gick bra. Mm. Det var lättare att göra volter och få dem i trav. Mm. Tage är lite tjurig så han ska alltid sitta av. Men det var svårt att hålla balansen på. Mm, för han rör ju sig ganska mycket större än Tage. Mm. Sen har han ju mycket mer energi också. Det är väl det som är den största skillnaden kanske. Och sen så var han ju lite spänd idag när det blåste så det är ven i väggarna. Så det blev ju ingen galopp, för säkerhetens skull. Vi vill ju helst inte att du ska flyga av, Samuel. Nej. Men det får det bli en annan gång helt enkelt. Flyga av, ja. Ja, just det. Nej, men vi tar galoppen en annan dag. Ja, men du fick... nästa gång. Ja, precis. Men du fick ju vara med om att han hoppade till lite och sådär. Mm. Hur var det att hålla balansen i det då? Det gick bra, det var bara att fortsätta. Mm. Jag reagerade knappt. Nej, boppen är antingen så kan han kasta sig åt sidan eller så kan han liksom, det känns som att man får eld i baken. Han liksom sätter runt, det känns nästan ställer sig upp och drar iväg lite. Ni vet som i tecknade serier typ när de får eld i baken. Så känns det när boppen blir rädd för någonting och vill springa iväg. Men det gick ju fint idag. Så vi får se när nästa film kommer och om det blir på Tage eller boppen. We will see. Hej då! Hej då, boppish! Hej då!